Det här det är väldigt roligt. Och här kommer ju, det viktiga är ju det att hela vårt samarbete med kommunen och hela samhället ska fungera och hela tiden utvecklas. Så här är fabriker och så här är etableringar, så de, man brukar säga att vi måste vara en god medborgare där som vi driver vår verksamhet. Och att uppnå det har jättemånga dimensioner och det är en väldigt väsentlig del av också mitt jobb att säkerställa att vi gör det så bra som möjligt. Markus Malmström heter jag. Kommer ursprungligen från Finland. På H2 Green Steel har jag varit med nu i snart 2 år. Det blir 2 år i april. Jag kom egentligen med för att jobba som deltidskonsult och nu är jag normal heltidsanställd. Min huvuduppgift är att säkerställa att vi har både bemanning, det vill säga allt som har med rekrytering och utbildning. Att vi bygger färdighet att driva fabriken generellt från ett säkerhets- och skyddsperspektiv, från ett operativt perspektiv. Och sen vidare har vi också ansvar för den kommersiella biten. Det här är ju en fantastisk möjlighet och en fantastisk utmaning att vara med om ett så här jättestort projekt. Och jag börjar bli i slutet av min arbetskarriär och jag har alltid tänkt att det finaste man kan göra är att bygga nytt och vara med och skapa nytt. Så nu har jag en unik möjlighet att göra det.